Hej och välkommen till denna video. Ja, nu är det fena igen och jag har satt på värmen för det var så, det är så ruggigt. Det är blåst och det är spöregn ute. Det är ofta när jag spelar en film och det beror ju på att då tar jag tillfället i akt och går in här. Så jag har vridit på värmen, den ska faktiskt få gå en stund så det blir lite torrare luft här inne. Det blir fuktigt när det regnar och man har dörren öppen, dörren blir fuktig, ni vet. Strunt samma det. Nu ska vi kolla på den här fenmärsa. Det är ju alltså en 200 diesel, 66 om jag inte minns fel. Den har ju inget, den har ju inga, ja vad har den inte? Den har inga varselljus. Många har skrivit till mig, kan du inte sätta varselljus på den, nej men nu får vi stänga av kameran. För vill du inte sätta på varselljus på den blåa fenan? Jo det är klart jag vill det, men jag har bara inte kommit för. Och nu kommer jag mig för. Jag har varit i stashet och hittat, ja det här är ju en snabb så här fäste för till svarvstål. Jag har gjort några stycken själv för att det går inte att köpa lösa till det snabbstålsfäste eller till det, vad heter det, verktygsfästet jag har. Så då har jag fått göra egna laxfräst och grejer. Det är lite, krävs lite av en som inte kan någonting om det, men det är väl kul. De här, jag för mig det här är Bosch, ja det är det, det är Boschare. De är slitna, de är ganska fula. Passar på den här bilen tycker jag. Ja, jag har visat och jag har fått nya i kartong, men de vill jag faktiskt ha till några bättre bilar. Alltså bättre, den här är väl bra, men det här är ju en bruksvagn, vi har plockat ihop av det vi har och brukar den. Ja, inte hårt, jag åker inte sladda med den, men jag kör ju med den oavsett väder och vind. Då kommer vi till nästa fråga, vart ska vi ha dem? Jag tänkte först sätta dem så här uppe på kofångaren, men jag tycker att det tar i, det blir kaka på kaka. Det var en gubbe här i byn förut som hade dem i grillen, det var ganska okej, men då måste man dra med kablarna upp. Jag tänker att jag ska sätta dem på reggskyddshållaren. Det är ju fäste för reggplåt, men då blir det så där att vi ska göra några små järn där och sätta dem så. Jag kan borra i den här om jag vill, jag har väldigt många sådana rostfria och de funkar ju inte med dagens skyltar tyvärr. Så vi kan borra i den, jag tror till och med den här har ju stått kvar här nu och skämts. Till och med en sån här, under här har jag en till som är lite sågad i där. Vi kanske tar den då, strunt samma, den är ursågad för 123 bak. Ja, det här är ett projekt som jag håller på med också, lite off-cam, pryor graveringsmaskin. Bemästra den med en halvtrasig display, det är lite som att simma i dimman. Jo, vi gör så här. Vi börjar med att skruva isär de här varselljuserna. Och så ser vi, går de ens att använda? Och går de inte så går de vidare till recycling. Och är det så att de går att använda så kanske vi ska måla dem. De är ju silvermålade. Och det går väl bra. Men de har ju bara flagnat sådär. Så vi kanske gör någonting, målar dem svart eller någonting. Bilens färg hade varit coolt också. Jaja, sitt still. Koppla av, häng med. Nu åker vi. Det är ju roligt, man vet ju inte om det är någonting i dem heller, men förhoppningsvis är det ju det. Jag sa redan film förut med den här bilen, men jag vet inte om jag släpper dem efter varann. Men det är att det finns en strömbrytare under panelen som är avsäkrad från säkringsdosan, tändningsplus på, som har varit i varselljus. Och den tänker att vi naggar oss på, för den hänger i motorrummet nämligen. Så att vi, ja, det ska bli en ganska lätt match det här. Det har jag sagt många gånger och det har det inte varit då, men ja, men det ser väl ganska bra ut. Tycker jag i alla fall. De här kablarna, det här är ju någon som har limmat den där ganska rejält där. Det ska inte vi ha i alla fall. Aha, det är så. Ja. Kontakten sitter där i. Då får vi göra rent där i. Och så får vi också kladda någonting. Jag är ju mycket för smältlim på sådana ställen. Jag tycker det är bra. Men frågan är om vi inte ska måla dem ändå. Det blir ju lite roligare. Och jag har liksom tid på att hålla på och leka med det här idag. Och då tycker jag nästan att vi ska måla. Egentligen skulle man bara kunna fläka till kan man väl inte säga. Men jag skulle egentligen bara vilja göra ordning de här hjärnorna. Om man gör dem rakare, då skulle man kunna skruva dem direkt i reggskyddsplåten, eller reggskyddsplåten där. Vad heter det? Reggskyddshållare är det inte heller, för den sitter bara bakom. Dekorationsplåt. Och där är Bosch-numret. Härligt. Då provar vi att se om de där går att få bort. Och så väntar vi 35 minuter.
Så, nu har vi väntat, nu kör vi. Det är det som är felet med rostlösare, där man gör alltid att man väntar ju inte. Spray, jag brukar spraya på saker som sitter tokigt till. Det här, här sågar man ju bara av om det är så, men saker som sitter tokigt till, det brukar jag spraya kvällen innan. Om jag vet att jag ska byta bakvagnsbussningar på till exempel en 123, då kanske jag kör det. Kvällen innan går jag ut, kör in bilen, hissar upp den och sen så dränker allting i VD40 eller någon rostlösare, vilken du tycker är bäst. Men Omega 636 tycker jag är bäst. Annars allround spray gillar jag VD40. Så, en borta. Och de här är ju inte så knussliga hur vi gör, för att den här går ju att ställa höjden på. Så vi skulle egentligen bara kunna, ja precis, skulle kunna gå 90 grader rakt ner. Varselljus, det är precis vad det låter som. Det är för att man skulle bli varslad, för man ska bli, folk ska se att man kommer och åker. Nu gör jag så att jag stänger av er lite. Och sen ser jag att det är en spricka här, men det gör inget. Och sen ska jag slipa de här. Och sen ska jag maska lite och sen ska jag måla dem. Ja, vi plockar väl bort dem där, så. Se om vi kan räta dem där, men det borde vi kunna. Eller om jag kan använda de här skruvarna. Kanske ska vagnsbult heter det, men det är ju skruv kanske då. Jag ska se om jag bara kan i skruvstycket, bara få de här att bli lite rakare. Var väl inte det supersnyggaste, men det kommer fungera. De här ska jag också måla. Jag ska slipa av dem lite sen, men jag gör samma sak med den här. Misshandlar den lite. Några lager till på det här så kanske duger till en gammal fembens. Då ska vi dyka in under och dra fram kablar, tänker jag. Tills, ja, vi drar fram kablar hit, för det ska ju ändå fram. Så vi poppar hudden på den här gamla pärlan. Pärla och pärla, men jag tycker om den. Och sen så har vi någonstans här. Nu har jag inte mjukisbyxor på mig, det är dumt, för att då repar man oftast hela skärmarna. Därför är det bra att ha mjukisbyxor när man ska gå upp och kleta runt bilar. Kleta. Här är en kabel, så jag tänker vi skarvar på oss härifrån. Jag ska leta fram lite kablar så vi kommer fram till grillen, så kanske om vi kan. Jag har alltid stört mig på den här. Vi kanske kan snygga till och lägga den i någon och sätta fast den på något vis och överarbeta det också kanske. Jag tycker inte om att den hänger där. Då ska vi skala lite och skarva, och jag tänker att jag tar en vanlig skarvhylsa bara, och det blir en orange kabel. Det blir väl, passar väl bra till varselljus. Det tycker jag i alla fall. Ingen aning vad den här har varit till, men nu är den till vars, nu blir den till varselljus i alla fall. Ska vi se om vi kan lyckas få ihop det här. Sätter vi in den där så. Och så drar vi åt lite med tången så. Och så gör vi samma procedur här. Det är ju lite kablar på den här bilen här. Som, ja, det är några jag skulle vilja ta en check på. Men Rom byggdes inte på en dag. Jag har ju bara, vi sanerade ju, tror jag, en film till och med i början på den här bilen. Ganska mycket stereokablar. Och ja, det var rått bodelux där alltså. Sen värmer jag bara på här bakom. Då får man en tät skarv, och det här är ju vanliga skarvhylsor med krymp och lim i. Så man värmer bara tills limmet, så man ser att det, ska vi ta en sörmländska, så vi ser att det spjälker ut. När jag spjälker fram där, då är det bra. Och det är ju samma här, jag har ju brutit strömmen nu, men om man är en fin bil ska man inte hålla på så här. Då får man ju täcka när man ska dra kablar och sådär. Vi kör, så att säga. Man har nästan kunnat stripa de här ihop med det här andra här, för det är ju, det ligger ju bra med kablar här och doningar så. Ja, jag tror jag går ihop med extruskabeln ner här. Den går ju lite utav, vad ska vi säga,
Sparv Road, Fågelvägen ner här. Men det, vi får väl strypa ihop. Vi får väl strypa ihop den med den här. Alla kablar går Fågelvägen ner här till lyset också, så det är inte, så det är inte så noga. Ja, Linus, du tänkte fel. Skulle haft något på andra säga. Andra sidan än där du. Ja, det skulle jag haft. Om det här ska jag strajpa. Jag ska strajpa lite här och dona lite här. Så tror jag det här blir ganska bra. Är det någon som har missat? Undrar vad han kan heta. Han har dragit dit en skärm här efter rostlagning. Och glömt att han har en... En kabel ligger där emellan. Det var ju inte supersnyggt gjort, kan jag säga. Jag är inte så sugen på att ha så heller. Ja, andra sidan så är det ju inte, ser det ju inte ut så. Så det spelar ju ingen roll där, men... Ja, det där tyckte jag inte om. Det vet inte jag vad ni ser, men... Jag vill inte ha så. Oh, det var den där som var så svår att få dit, ja. Ja, det kommer jag ju på nu. Ja. Nu ska jag bråka med den, för nu ska den dit igen. Och sen när den kommer dit, då kan man ju ha den här lite, på ett lite bättre sätt. Nu är den tillbaka i alla fall. Spänner den här. Jag tror det är kylmaskeringen, för den är djursågad, för att nu är det ju dieselkylare i. Så, då var det här klart. Ska det här snyggas till, och bakom er där ska vi göra en, ska jag splitta och göra så att jag får ut två kablar. Så här. Var ska vara kabelskarven, tycker ni? Där kanske, men samtidigt så vill jag ju veta ungefär hur lång den här ska vara. Bing! Och den ska väl vara ihop med den där, så får vi lägga den på något snyggare sätt här, tänker jag sen. Och den får ju gå med upp där. Och det kanske ut dit, absolut. Då har vi ju tagit i så vi... Ja, så verkligen. Och de här nu är ju tänkt att jag ska skarva. Där nere. Så jag ska göra det, så jag får fram kabel hit fram. Det fick bli så här. Jag skalade så alla kardeler möts här i mitten, så alla tre kablar är ihop där och så klämde och så smälte ihop. Det tror jag blir bra. Nu blir det tygtejp här den här vägen, tänker jag. Så det ser snyggt ut. Här är det inga problem, för här är det ju stort hålrum där kablarna går igenom. Man kan väl lägga tygtejp där också, det ska jag nog göra. Men där har vi inte samma bekymmer som hade på den sidan. Man kan gå hur långt som helst med sån här, men jag valde bara att dra stripes runt här, två stycken. Jag har inte tejpat det som går där inne. Jag kanske kommer tejpa, jag tejpar den här, man säger så långt de går i kofången. Kanske jag kommer tejpa mer, vet ej. Nu tänker jag att vi ska se om jag kan montera ihop en lampa. Om de är så pass torra. Ja, det är de. Då monterar jag ihop lampa, en lampa, och så håller vi den och höftar och ser vart vi ska ha hålet. Så kan vi borra de hålen i reggskylts fäste, hållare. I den snygga dekorplåten. Vi får titta en bit ifrån. Ja, man kan nästan ha dem så längst ut i hörnet. Och sen en bit ner så där, så justera till dem. Ja, det blir nog bra. Det tror jag. Och grillen kommer innanför där, så den är ingen fara. Det här kan bli riktigt häftigt faktiskt. Och ja, det är ju det här ungdomarna kallar för gula dimljus. Och det är det jag har sagt i den här filmen. Men det är ju egentligen, så är det ju varselljus. Och du får ju ha dem tända liksom på dagen också. Så, ska gå på tändström. En, vad ska man säga, dåtidens verkstad. Och dåtidens styling till behör. Men... Jag har i alla fall kul när jag håller på här. Jag hoppas du har kul som tittar också. Har jag haft bort skylten på den här någon gång? Nej. Jo, det har jag ju. Jag har ju bytt kofångarhörn. Undrar om det här finns med i någon film? Nej, jag vet inte. Det var tidigt i min i YouTube. Nej, jag har ju haft YouTube-kanalen jättelänge. Men det, från när jag började vlogga och köra
det här, om man säger så här, på veckobasis, så var det tidigt i sådana fall. Men vad många år, alltså det är också det här är min första felmärsa. Vad många år jag drömde innan jag kunde köpa den här. Ja, eller någon felmärsa. Och att det just blev den här historien. Allt det där tänker jag på när jag skruvar med den, och då blir det så mycket roligare. Jag förstår de här som bara gör ordning en grej och sen säljer av och liksom... Många tycker det är kul. Jag tycker historien, det är fornets själ. Det finns vissa saker som jag aldrig har klickat med heller, och de är ingen jag har, men... Jag har klickat med den här gamla slitna krigaren. Ja, nu ska vi inte bli sentimentala här igen. Ja, vi kan väl leva med skruvskallarna, för då har vi ju... Då återanvänder vi ju deras. Det är inte fel. Vi skippar brickan där fram bara. Och det gör vi för att vi vill inte att det ska sticka ut så mycket. Jag menar, vad är det för vikt i de här? Ingenting. Det här kanske är bra det här, då kanske jag inte kör ner handen här och... Det är så vasst här när man tvättar bilen och så... Och man lär sig aldrig heller, för den delen. Ja, jag kan ju bara höfta dit dem nu. Det är ju inte så noga, för det här kommer ju gå att sätta dit i efterhand sen. Det är ju ställbart, va? Så att det är ju inga problem. Oh, nylackat varsljus. Jo, man tackar. Så jag gör så. Och så kanske jag får måla på så mycket som jag kladdar här. Men jag gör exakt likadant med det andra lyset. Ska vi se. Och så sätter jag dit på bilen med äggskylten. Ska vi kolla om det funkar. Nu sitter de där, fast utan glas. Nu, det här är ju också en vågbrytare, alltså, som jag säger, men jag sådär bara. Alla människor tycker olika, och när man har insett och accepterat det, då kommer man få ett mycket lättare liv. Och jag tycker de här äggplåtarna var de snyggaste. Det där blir rätt så bra, tycker jag. Jag gillar det. Lite konstigt bara att den där skruvskallen syns mycket mer än den där skruvskallen. Se om jag kan justera den, men jag tror inte det. Nej, det är väl snett. Det är borrat exakt enligt borrmall, men det spelade nog ingen roll. Alltså, se om man kan justera till det. Och sen så ska egentligen, det är jätteenkelt det som är kvar. De där ska upp bakom, och sen ska det fixas en hona på varje, och ska de kopplas in. Och sen sätter vi lampor tillsammans och ser om det blir något ös, eller om jag måste dra extra jordkablar. För det blir långt ur för jorden, för det blir genom hela kofångaren, genom de skruvarna som också är gummin på. Jag vet inte om det kommer räcka, så annars får vi ju dra en egen jord. Hur gör vi där då? Nu har jag ju ingen aning om skicket på knappen. Knappen kanske är helt slut i bilen, och då lär det ju inte funka. Det gör det. Men de här lamporna var inte så fina. Ska se om vi... Ja, jag ska göra rent lite. Jag vet inte om ni kan se där, men de är inte roliga de här. Och den där är faktiskt, den har börjat på blivit lite och svart. Så att jag kan ju slå av så här för länge. Jag slår av det här och så kastar jag de här, för då har de börjat bli svarta. Och det är som en, vad ska vi, sorg, kan man säga så, kan ni se det? En sorgring runt så här. Då är det färdigt, då går de snart sönder. Det vart nog bra det där. Bosch. Så. Jag ska göra rent de här. Och sen ska jag ta bort lamporna igen, sätta i reflektorerna. Så det blir ordning på det. Sen är ju det här klart. Det har ju gått bra. Ja, titta så bra det är.
ganska coolt det här. Ah, Bosch. Jag vet ju aldrig vad de har suttit på innan, men nu sitter de här på en gammal 200-ing. Jag har igång limpickan. Jag ska ta och pytsa i lite lim bak i kontakterna. Jag tror inte det spelar någon större roll, men jag ska göra det så att det inte kommer in så mycket fukt. Men jag tycker det var tufft. Jag är lite nöjd över det här. Jag har ju fått, jag tror det, sen den här bilen visades första gången. Sen folk började haja att jag är lite sugen på varselljus, så har det ju varit ganska ofta de nämner att det finns inga varselljus. Nej, det gör ju inte det. Men nu gör det ju det. Och så. Då får man ta bort sån här kladd, för det blir ju alltid av limpickan. Så där ja, mina vänner. Då har vi det. Varselljus på 110. Ja, jag tycker det var riktigt snyggt. Tack för att titta. Hoppas du gillar det. Ja, vad ska vi hitta på med den här bilen? Jag är ju jättekär i den här och tycker det är jätteroligt att hålla på med den. Ja, nästa steg kanske det blir... Ja, det kan bli slottmarks, men då måste jag först hitta ett par marks som inte breddar så mycket som de jag har. Och ja, det är ganska mycket. Och fen, nu blir det ett nördigt här, men... slottmärks eller aluminiumfälg på fenmärsa, om man inte har exakt rätt hjulmutter, hjulbult fram, då knäcker man skivorna. Så va, vi får väl åka 15 tums plåt så länge. Tack för att titta, hoppas du gillar det. Vi hörs och syns i en annan film. Och vem vet vad som händer då. Vi kanske har någon dåtidsstyling på gång. Nu ska jag njuta av mina gula varselljus. Ha det bra, hej.